Jag har fått in kanske världens bästa tips här i Stockholm. Det kommer från Emily. Och det är din lilla syster Linny som det gäller. Ja. Kan du berätta lite om henne? Ja, alltså hon är ju... Alltså hon är väldigt udda. Ja. Hon har en egen stil, lite pojkflicka sådär. Ja. Varför tycker du att just hon ska få sjunga för Idol-juryn? Ja, för det första så är hon ju självlärd. Mm-hmm. Så hon har inte tagit en enda musiklektion i hela sitt liv. Nej. Och ja, så hon är... Ja, men alltså hon är så speciell så jag vet inte... Hon är värd det här. Ja, verkligen. Nu vill jag att du långsamt räknar till 10 och sen tar du av dig huvan. Okej? Okay? Ja. Skojar du med mig? Tja. Hej. Det här är nya Idol-juryn. Är du vår nya idolstjärna? Oj. Hur känns det här då? Nervös. Mm. Sätt dig. Nu har du chansen. Jag har en stol där vi ska. Du har en stol om du vill. Kan du berätta lite om dig själv? Vem är du? Jag är Linné. Linnea heter jag egentligen. Ja. Hur gammal är du? 16 år. Var kommer du ifrån? Rimbo. Hur känns det att vara här? Skakigt, men kul. Jag frågade en sak. Anar du att du skulle komma hit, eller? Tycker du om din syster nu? Tycker du om din mamma? Jag tycker om min mamma. Du plockar ändå gitarren spontant, måste jag säga. Har du någon låt på lager som du kan riva av oss då? Ja, om jag får stämma den först. Ja, precis. Det kan du få göra. Shit, vad skakigt jag är.